Hej och välkomna till detta avsnitt. I detta avsnitt så ska vi gå igenom en del intressanta saker och vi ska återigen koncentrera oss på de olika händelseförloppen. Jag kan säga att under den informationsinsamling jag har vidtagit de senaste 2 åren har jag kommit i kontakt med personer som jag aldrig någonsin trodde jag skulle kunna komma i kontakt med. Jag har fått information, jag har fått information direkt om händelser som skedde på 80-talet och jag har därtill samlat in egen information. Totalt börjar läget att bli otroligt kritiskt. Var det ett gripande eller var det inte ett gripande? En sak, Palmeutredningen stinker. Tidningen Kontra. Intervju med Alf och JP3. Avhoppad östgeneral. Vi hade agenter i Olof Palmes närhet. Men det var inte bara agenter under 80-talet. Man vill se om sin på egen spargris. Man vill se om sina egna. Man vill helt enkelt se om och bevaka. Kan man utesluta att det inte befann sig sovjetisk underrättelsepersonal på Sveavägen? Nej, det kan man inte göra. Kan man utesluta att det var ett gripande som skulle ske av Olof Palme? Nej, det kan man inte utesluta heller. Informationen pekar på det. Med spionjägaren Tore Forsberg som var ute under kvällen. Barbro-gruppen som var ute. Narkotikaspan som arbetade med Barbro-gruppen. Personal från Säpo. Undersökning av och rekognisering av mordplatsen en vecka tidigare. Vilka spelade dubbelspel mot sina egna? Vilka spelade dubbelspel mot externa intressen? Dubbelspel, lager på lager på lager. Rökridåer, falska spår. Allt för att skifta fokus bort från vad som egentligen skedde. 2 händelser. Vittnen som fått påtryckningar. Vittnen som blev hotade. Vad hade de egentligen sett? Vi tittar närmare på en intervju med ett av huvudvittnena. Ni känner igen henne. Vi lyssnar nu. Hur de berättar när ambulansen kommer. Ja, han låg i framstupa sidoläge när vi kom fram. Killen som var med mig, eller han som också var på platsen, tog bort blod i munnen så han försökte ta bort blod så att det inte var förhindrat i luftvägarna. Och sen att jag kände då på pulsen. Det fanns ingen puls. Och sen så tittade jag efter att vara på rätt ställe på bröstbenet. Och sen att sen började jag hjärtkompression. Det var bara någon enstaka minut för ambulansen kom till platsen väldigt fort. Jag såg aldrig att det var Olof Palme för att när polisen kom till platsen och ville ha identitet på vem som var där. Jag sa Lisbeth Palme, känner du inte igen mig? Det är jag som är Lisbeth Palme. Min Olof har blivit skjuten. Efter 1 minut så kommer ambulansen till platsen. Efter 1 minut, ganska fort. Och då slutar hon att göra hjärt-lungräddning för ambulanspersonalen tar ju givetvis över. Men det som sen sägs är att sen kommer polisen. Och
Sedan så kräver de identitet på vem den döda är. Och då säger Lisbeth, känner du inte igen mig? Det är ju min Olof som är skjuten. Vittnet såg aldrig att det var Olof fast hon satt tvärs över honom. Hur kan man missa att det är en statsminister när man sitter 30 centimeter ifrån personen? Hur kan man missa det? Okej, det är en uppstressad situation. Det är lite kaos, etc. etc. Men hur man än vrider och vänder på det så borde man känna igen karaktäristiska dragen. Gör man inte det, då undrar man, kan det ha varit en annan person som låg där? Kan det verkligen ha varit en annan person? Vi har också den slående uppgiften att polisen kom efter ambulansen. Polisen kom alltså efter ambulansen. Här så kommer ambulansen först. Sedan kommer polisen. Vi lyssnar en gång till på samtalet innan vi börjar bryta ner tiderna. Samtalet kommer här. Ja, han låg i framtypa sidoläge när vi kom fram. Killen som var med mig, eller han som också var på platsen, tog bort blod i munnen så han försökte ta bort så att det inte var förhindrat i luftvägarna. Och sen att jag kände då på pulsen, det fanns ingen puls. Och sen så tittade jag efter att vara på rätt ställe på bröstbenet. Och sen att, sen började jag göra hjärtkompression. Det var bara någon enstaka minut för ambulansen kom till platsen väldigt fort. Jag såg aldrig att det var Olof Palme för att Lisbeth Palme, när polisen kom till platsen och ville ha identitet på vem som var där, så sa Lisbeth Palme att känner du inte igen mig? Det är jag som är Lisbeth Palme. Min Olof har blivit skjuten. Här hörde vi det igen. Det vill säga att ambulansen kom efter bara någon minut och att polisen kom därefter. Då är ju det här, om man sätter igång och räknar bakåt, skotten föll 23:18:46 och vi vet att ambulansen skall ha kommit ungefär cirka en minut efter kommissarien Gösta Söderström. Gösta Söderström anlände ju 23:30. Det betyder ju då att personen skulle ha legat i cirka 10-12 minuter innan en ambulans kom. Och det stämmer ju inte. Så det är ju så att säga två stycken händelseförlopp. Och vi ska nu solidifiera med ambulansen i den här filmen. Och för att göra detta så kommer jag att läsa ur två stycken förhör. För det här är var för sig kan man enkelt missa kritiska bitar. Men när man sätter samman det här så framträder en helt annan bild. Och det är ju väldigt enkelt att kommer ambulansen redan efter någon minut och skotten föll 23:18:46, ja då skulle ambulansen varit där 23:19:46, 23:20. Och om man applicerar händelseförloppet B, det vill säga när Gösta Söderström anländer och den tids förloppet tills ambulansen kommer då så att säga med en minut efter, då skulle ju då, om man backar den tiden med en minut, så skulle ju då så att säga polisen redan ha varit på plats efter 15-20 sekunder och efter skottlossningen. Och det stämmer ju inte. I vart fall inte Gösta Söderström. Han var inte på platsen efter 15-20 sekunder efter skotten. Den saken är säker. Utan det här talar ju då för att det är ytterligare en polisbil, vilket jag har beskrivit, stod uppe vid Kungsgatan och det kan även ha varit en annan polisbil. Det är det man får bilden av.
Man vill gärna lägga ihop båda händelserna och få dem att framstå som en enda händelse genom att tänja på tider, genom att framställa vittnen på felaktigt sätt etc. etc. Och det mesta och det bästa beviset är ju då att tiderna dras tillbaka cirka 7 minuter för att då kunna visa på att det var poliser på platsen tidigt. Vilket det för övrigt var också. Men då blev ju de bekräftade. Och när man gör på det sättet, ja, då faller ju förlopp nummer B väldigt märkligt. Och orättvist så får ju då vissa poliser som var inblandade, de får ju felaktig syn på sig, en syn som inte stämmer. Utan det som egentligen har skett är ju då 2 stycken händelseförlopp som jag anser. Och vi ska försöka solidifiera det genom att läsa ur förhör. Jag kommer läsa hela förhöret ur det ena och sedan kommer jag plocka en del bitar i det andra. Och det handlar alltså om vad vittnen har sett om ambulansen nu. Det är det som är det viktiga. Vad har vittnen sett om ambulansen? Bakgrunden till detta är en kille och en tjej som har varit och festat lite på en krog innan. Och därefter så går de på bion, samma som makarna Palme. Därefter när de lämnar föreställningen så tar vi vid. Så jag börjar att läsa. Blomqvist berättar att hon den aktuella kvällen varit tillsammans med Egon Enoksson. De har besökt puben 3 backar, Tegnérgatan 12-14. Varefter de går till biografen Grand 9-föreställningen för att se filmen Mozart. De har suttit på bänk 6 eller 7. Icke gjort några speciella iakttagelser av händelser under filmens gång. Man har icke observerat makarna Palme vare sig före bion eller under bioföreställningen. Först när de har för avsikt att lämna biografen vid 23-tiden eller strax efter 23 så observerade paret Palme när de lämnar foajén. Annika och Egon går ut före makarna Palme och det går sedan Sveavägen söderut på Sveavägens västra trottoar. Det vill säga motsatt sida mordplatsen eller brottsplatsen. Annika och Egon iakttar inte några speciella personer i makarna Palmes närhet. Vi har ej heller sett makarna Palmes son eller dennes fästmö. Annika och Egon promenerar i lugn takt sida vid sida och pratar om filmen de har sett. De fortsätter Sveavägen fram i riktning mot gatorna Kammakargatan, Adolf Fredriks kyrkogata, Tunnelgatan och Apelbergsgatan. Dessa gator passerar man. Man passerar alltså dessa gator. Man korsar dessa utan att göra några direkta iakttagelser, vare sig av person eller fordon. Plötsligt när det kommit till ungefär i höjd med Monte Carlo så registrerar det hur det smäller. Man hör 2 stycken smällar. Och då ska vi titta på en bild var Monte Carlo låg innan vi går vidare. Här har vi då en översiktsbild från över Tunnelgatan upp till Monte Carlo. Och det är då den blå linjen som visar brottsplatsen upp till Monte Carlo och brottsplatsen ser ni med en pil i den övre delen och Monte Carlo i den nedre delen och sträckan är cirka 113 meter och det tar ungefär 1 minut att promenera i lugn takt. Jag har mätt. Annika, kan du berätta med egna ord vad du upplever? Jaha, Egon, han säger att det där lät som 2 pistolskott. Och jag dementerade genast och säger att nej, jag tror att det är för tidiga påsksmällare. Och då vänder han sig om och får se att det springer en person runt ett hörn vid Tunnelgatan. Runt ett hörn vid Tunnelgatan. Att det var Tunnelgatan visste han inte då givetvis. Det springer en person där, säger han, och det ser ut som en skugga som stryker förbi husväggen. Och då vaknar jag upp
ur mitt drömtillstånd efter filmen. Så då går vi tillbaka. Och när vi kommer ungefär i höjd med Tunnelgatan så ser vi en bil som närmar sig och stannar på samma sida. Den kommer alltså norrifrån på Sveavägen och stannar strax framför oss. Och det kliver ur två personer. Vad är det för bil? Frågar förhörsledaren. Vad det är för bil? Det var en större bil, men jaha, liknar en Opel. Men jag kan inte svära på att det var en Opel. Vad var det för färg på den? Jag sa sist att jag trodde att den var röd. Men det kan ha varit bilen som stod bakom honom. Eller bakom också som var röd. Röd eller blå? Jag vet inte det där riktigt exakt vad det var. Stannade de i korsningen Sveavägen Tunnelgatan eller? Jaha, jag måste titta på skissen hur det ser ut. Den måste ha stannat ungefär här. Jaha, vid korsningen Sveavägen Tunnelgatan. Ja, du visar, frågar förhörsledaren. På den södra sidan av Tunnelgatan tror jag att den stannade. På den södra sidan? Ja, nej, jag kan inte svära på det. Det kan ha varit den norra, men det var precis här vid Tunnelgatan och det springer ut två personer tvärs över gatan mot mordplatsen och det reagerade jag för jag kommer jag ihåg ohörbart. Vad är det för personer? Jag la inte märke till hur de såg ut då utan när de kom tillbaka senare. Det dröjde ett tag för att vi stod då och iakttog i. Först sprang jag runt lite där och ville ringa. Men så såg vi att det var en taxibil som hade kört fram på andra sidan. Man får nu tänka till också på den här bilen. Vad det var som var röd eller blå. Vi vet att det var en blå bil som har varit intressant tidigare i utredningen. Vi vet också att det har varit en polis som hade en blå bil. Det har gått igenom tidigare. Så här har vi alltså två stycken bilar. Och det är väldigt märkligt det här signalementet. För att det ena signalementet framkom ju senare vid Karelia. Ganska liknande signalement. Och då får man ju ställa sig frågan, är det någon som har stuckit ifrån platsen här och åkt runt för att hämta upp en person eller vad kan ha skett? Vi läser vidare. Och då förstod vi att då måste ju han ha larmat. Det måste ju vara det snabbaste sättet. Och samtidigt såg vi tre personer som hade som stod böjd över någon som låg på marken. Vi stannar till här en sekund. Hon ser tre personer som står böjda över någon som låg på marken. Det är alltså vid det här tillfället då det tar cirka en minut att gå tillbaka. På den här en minuten så ska det ju inte vara några som står böjda. Utan det ska ju en person som ska sitta och göra hjärt-lungräddning. Och de andra står ju på knä då, så att säga. Sitter på knä också. Men här ser de tre som står böjda över någon som låg på marken. Jag läser vidare. Så vi förstod att de hade fått hjälp eller den personen som var skjuten hade fått hjälp. Och jag tänkte så att det är ingen idé att vi går över för då blir det bara handlingsförlamning. Det är bättre att det är färre människor då som hjälps åt. Och sen såg jag en fjärde människa då som sprang omkring som verkade chockad. Jag visste inte om det var ett vittne som var chockad eller om det var någon anhörig till den som låg på marken. Kan du beskriva de här människorna, vad det var för, om det är män eller kvinnor eller då du är iakttar där? En man kommer jag ihåg nu. Ja, resten. Den här som springer omkring och verkar chockad? Frågetecken, frågar förhörsledaren. Ja, det var en kvinna. Ja, det var en kvinna, säger förhörsledaren. Ja, det såg jag att det var. Medan de övriga, det var ju som silhuetter. Det blev det på grund av att de här billysna då som för förbi så såg man dem som silhuetter, tycker jag.
De här två som hade hoppat ur den här bilen som stannade i korsningen Sveavägen Tunnelgatan. Det blir alltså ut efter Sveavägens västra sida. De kommer alltså tillbaka till bilen. Jaha. Då ser du vad det är för människor. Ja, just det. Kan du beskriva? Det var ungefär, jag måste bara tala om när ungefär. Det var ungefär när ambulansen hade kommit som de springer tillbaka. Jag ska läsa det igen. Det var ungefär. Jag måste bara tala om när ungefär. Det var ungefär när ambulansen hade kommit som de springer tillbaka. Här är det återigen ett vittnesmål om en ambulans. Det finns inget prat om poliser som kom först, utan här är det ambulansen som kommer först. Och då springer de här männen tillbaka. Där stödjer ju vittnet som vi spelade upp tidigare med Hage, som säger att ambulansen kommer efter någon minut. Jag kommer komma till ett förhör till efter det här. Jaha, de springer tillbaka. Ja, det gör de. De springer dit och springer tillbaka. Jaha, ja. Men lite snett. Ja, det måste ha varit på den södra sidan, för det. Jag såg liksom att de kom snett springande över, så det måste ha varit på södra sidan om Tunnelgatan. För jag såg dem springa i den riktningen. Ja, just det. Ja, då lägger jag. Märke till att den ena personen, den som är föraren då, hoppar i på förarsätet. Att han förmodligen inte hade några kläder, tröjor på sig. Och att han, och det här är det som är extremt märkligt nu här. Vi tittar nu här. Märke till den ena personen, hon lägger märke till den ena personen, som är föraren då, hoppar i på förarsätet och att han förmodligen inte hade några kläder. Han inte hade några kläder, tröjor på sig och att han, det är en man alltså. Här har vi alltså en person då som sitter kanske bara med en t-shirt eller en skjorta överhuvudtaget. Ingen jacka, ingenting. Det är mycket märkligt förhållande med den här bilen. Och då ställer förhörsledaren den här frågan, det är en man alltså. Ja, han såg inte särskilt svensk ut för mig. Men det kan man ju missta sig på. Kan du beskriva honom? Mörkhårig kan jag säga, och inte särskilt lång tyckte jag inte att han var. Inte så. Ålder? Inte så att jag lade märke till att han hade någon speciell lång längd. Och inte kort heller, utan normal längd då. Har du någon uppfattning om hans ålder? Relativt ung. Ja, ung. En väldigt, för att det ser man när folk springer också, tycker jag. Det ser spänstigt ut eller inte. Jag har uppskattningsvis 30. Jaha, 30 max. Jaha, 30. Och han hoppar in bakom ratten alltså. Ja, och så kör de iväg. Den andra lade märke till honom. Nej, men det är också en man. Ja, det är det. Samma ålder. Ja, ja, just det. Ja, jag. Jo, jag betraktade dem som ungefär i samma ålder. Vad gjorde de? Körde de från platsen direkt? Ja, de körde mot Kungsgatan. Och dum som jag var då, så tog jag inte registreringsnumret. Jag tänkte på det att jag borde göra det egentligen. Jaha. Men de hade väldigt bråttom alltså. Ja, det hade de. Både till platsen och från. Ifrån, ja. Men de hade tydligen vistats där under ett tag, eftersom de fanns där under tiden vi var där då. Hur lång tid kan det röra sig om alltså? Det måste ha varit, det tog väl några minuter tills ambulansen kom. Jag tänker, det måste ha tagit den tiden. Tiden mellan de stannar och hoppar ur och springer fram och till de återvänder till bilen. Ja, just det. För att vi såg ju dem när vi kom fram dit till mordplatsen. Det var ju strax efter skotten hade, alltså. Så de kan ha varit framme en eller två minuter, alltså. Ja. Och där stannar jag i det här förhöret. Vi vet att det tar en minut cirka att gå tillbaka. Men det tar ungefär en minut att gå 113 till 120 meter. Ifrån Monte Carlo ner till mordplatsen.
Då tickar det en minut. Och sedan säger hon att det tog några minuter tills ambulansen kom. Det betyder att vid det här laget, om allt hade gått schysst till, så skulle en polisbil med blåljus och sirener ha åkt förbi det här paret när de var på väg ner till brottsplatsen. Det skulle ju då ha varit Gösta Söderström och Vindén, eller i vart fall en bil med blåljus och sirener. Det hade inte de här missat. Det kom ingen bil med polisbil med blåljus och sirener. Och vi vet ju att polisbil med blåljus och sirener anlände cirka en minut innan ambulansen. Det här solidifierar att det är två händelser, men att man desperat försöker trycka ihop det till en händelse och tänjer och vrider och drar. Bland annat i olika forum, i olika tidningar. Man försöker alltså få det till en händelse utan att gå in på kärnpunkterna. Och det är ju väldigt logiskt. En minut är en minut att gå. Och om hon säger sedan att det tog några minuter till ambulansen kom, då räknar vi in en minut plus det andra vittnet, Hage. En minut, då blir det två minuter och då stämmer det överens. Då stämmer det överens ganska väl på mellan en till två minuter efter. Det här betyder ju då att ambulansen anlände någonstans ungefär 23 och 20 till 23 och 21. Vid den tidpunkten så ska ju då Gösta Söderström ha varit framme om det hade skett i händelseförloppet. Men mest av allt, det som binder att det inte är på det sättet är ju Skevamannens LAC-samtal. För då skulle ju Skevamannen inte behövt ringa eftersom det redan hade varit en polis på platsen och ambulanser på platsen. Det är logiskt, jag ska ta det igen. Skevamannens samtal under den samtalstiden han hade samtalet öppet till LAC hade det kommit ambulans och polis till platsen. Då hade han inte behövt ringa överhuvudtaget. Hur resonerar jag där? Jo, för att om man backar de här tiderna ur förhören så betyder det att både ambulansen och polisen är på plats när LAC-samtalet inleds, i vart fall polisen. Och då finns det ju inget skäl för Skevamannen att ringa eftersom det då skulle ha kört upp en polisbil. Det här visar på att tider är trollade med LAC-bandet. Det alltså saknas tid. Det saknas tid för olika händelseförlopp. Man har försökt skjuta framåt för att det ska passa en officiell historia. Men kontentan av det hela är ju faktiskt, som Skevamannen sa sen, när han tänkte efter. Och han sa till polisen, för det var ju polisen som sa, ska vi inte säga 23 och 21 om jag inte minns fel. Men vi ska inte alls säga 23 och 21. Vi ska inte säga 23 och 21 överhuvudtaget. Vi ska säga 23, 18 och 46, för det är där det gäller. Det är det vi ska säga. Vi ska säga 23, 18 och 46. Punkt slut. Och nu har vi då något riktigt, riktigt trassel. Vi har alltså en ambulans som kommer. Frågan är, går den återfinnas i LAC-bandet? Hör man den komma åkande eller inte? Hör man polissirenerna? Det ska man ju höra. Man ska höra polissirenerna. 120 decibel. Det får vi se. Jag kommer återkomma till det. För att fortsätta solidifieringen tittar vi nu på en annan video som jag gjorde för över 1,5 år sedan när jag började lägga ihop pusselbitarna. Och det handlar således om att solidifiera händelseförlopp A. Och den videon kommer här. Jag vill framhålla att jag hade en annan mikrofon på den tiden. Men jag har ändå lagt om ljudet med att köra dem genom olika processorer så det låter aningen bättre, får vi hoppas. Det kommer här. Det handlar om ett vittne som inte tidigare varit känt.
Inte för mig i vart fall. Det här vittnet hade varit på bio tillsammans med sin flickvän inne i stan. Han kör därefter på väg hem. Sveavägen och ska svänga vänster vid Tunnelgatan. Och det är där vi ska hoppa in i förhöret med den här personen. Maskning körde Kungsgatan vidare fram till Sveavägen. Han tror att det var grönt ljus och att han därför omedelbart kunde svänga till höger för att då köra Sveavägen norrut. Han hade för avsikt att köra hem till sin bostad i Maskning. Väl ute på Sveavägen så kör han denna norrut och har för avsikt att vid den före detta Tunnelgatan svänga vänster för att köra Tunnelgatan västerut, ner mot Norra Bantorget. Han kommer ej ihåg om ljussignalerna var påslagna. Han menar dock att han aldrig behövde stanna till utan att han omedelbart kunde svänga Tunnelgatan västerut. Då Maskning befann sig cirka 30 meter från Tunnelgatan så lade han märke till att det låg en person på gångbanan på Sveavägens östra sida, mitt för Tunnelgatsmynningen. Över denna person som låg på marken så tror han att det var 2-3 personer runt omkring honom. Han säger 3 personer plus minus en som kan ha varit en person som låg på marken. Då fanns inga bilar uppställda i närheten av den plats där mannen låg på gångbanan. Och det här har jag gulmarkerat för det här är extremt viktigt. Man får ju då ställa sig frågan, var fanns Leif Ljungqvists stora vän? Och var fanns taxibilarna? De svänger ju runt enligt deras egna utsagor ganska omgående. Och den här personen ser inga sådana bilar. Ska gå vidare. Igår, alltså den 11 oktober 88, hade Maskning suttit och pratat med en vän om att han skall till polisen denna dag. Då hade de bland annat pratat om detta och vad Maskning eventuellt kan ha sett och inte sett. Han menar att han då kom på en sak som han nog inte berättat tidigare då han varit i kontakt med Palmeutredarna. Han kommer ihåg att innan han vek av på Tunnelgatan, alltså medan han ännu befann sig på Sveavägen, så kom en bil norrifrån. Okänt bilmärke, okänd färg. I bilen färdades dock 3-4 utlänningar. De hade vevat ner sina sidorutor på bilen som vetter mot Sveavägens östra sida. Bilens förarsida. Det verkar som det ropade någonting till den person som låg på marken. Eller de personer som var kring den person som låg på marken. Vad personen i fråga sa det vet inte Maskning. Strax efter detta sade Maskning då till Maskning att Maskning. Han menar att han gjorde en snabb slutledning. Maskning. Det här är ju extremt viktigt. Varför maskerar polisen vad det här vittnet kan ha uppfattat de här personerna som färdades i bilen och skrek till personerna som stod runt Olof Palme? Varför maskas det? Varför maskerar polisen den här informationen? Är det ingen viktig information så behöver den inte maskeras. Och det är också viktigt att 3-4 utlänningar kommer åkande ner. Vi vet ju sedan tidigare att det var personer som hade sett folk borta vid Sergels torg som kom springande 3 stycken. Vi vet att det finns uppgifter om att det skulle varit flera personer involverade tack vare en karta, ett hitteam, tack vare SOPS-dokumenten. Varför maskar polisen det här? Ska läsa vidare. En stor maskning här. Bilen med dessa utlänningar stannade aldrig utan det fortsatte Sveavägen söderut. Var det sedan tog vägen, det vet en maskning eftersom man inte tittar efter bilen själv. Jag hade för avsikt att vika Tunnelgatan västerut för att fortsätta hem. Han beskriver så sedan att han parkerar sin bil 7-10 meter in på Tunnelgatans norra sida.
Maskning tillfrågas om det fanns något folk vid bankomaten som är belägen i närheten av den plats där han parkerat sin bil. Han säger att han är osäker på det, att han inte tror det fanns någon vid bankomaten. Han tillfrågas vidare om det fortfarande bara personer på marken och de två, tre tidigare som stod omkring honom. Man säger att hans minne börjar svikta lite. Han försökte tänka på detta ifall det tillkommit någon person eller något fordon. Han menade dock med reservation att det eventuellt kan ha kommit en taxi som svängt upp och ställt sig en bit från platsen där mannen låg. För det här är ju viktigt att nu kommer en taxi. Men det ska ju redan stå taxibilar där och det ska ju redan stå Leif Ljungqvist-bilar. Vad är det här för ett tidsglapp gentemot allas historier? Han går dock långsamt vidare och ställer sig på den refug som delar Sveavägen precis norr om Tunnelgatan. Han står där och iakttar platsen där mannen ligger på gatan. Angående tidigare nämnda taxi. Maskning berättar vidare att hans minnesbild är att efter nämnda taxi så förflöter någon minut så kommer det en polisbil till platsen. Polisbilen kommer söderifrån. I polisbilen finns eventuellt bara en polisman. Denna polisman kliver ur bilen och går fram till personen som ligger på marken. Det är en herre i övre medelåldern. Denna polisman maskning observerar vidare att en kvinna lutar sig över personen på gatan och försöker liksom göra någonting. En polisbil. En polisman. Det här stämmer inte. Refugen längst ner till vänster i bild. Så ser man hur nära vittnet står. Det handlar alltså bara om meter till mordplatsen som han står och bevittnar allt. Man kan ändå inte missa på det avståndet. Så dåligt ser man inte. Ändå beskriver han att det är en person som kliver ut ur en polisbil. Jag har tidigare redovisat att det stod en annan polisbil uppe och väntade uppe vid Kungsgatan. Hur hänger det här ihop? Och därtill att det inte står några taxibilar och Leif Ljungqvist bil på det här nära avståndet. Det här rekonstruktionsfotot visar synvinkeln från taxichauffören Hans Johansson. Här ser man hur Leif Ljungqvist bil står uppparkerad i en rekonstruktion. Hur kunde personen, vittnet som stod vid refugen och avdelaren av Sveavägen, missa allt detta? Eller är det en tidsförskjutning härmed? Efter ytterligare en minut så kom en ambulans. Maskning säger att han såg ambulansen komma men att han idag inte kan erinra sig eller komma ihåg varifrån ambulansen kom. Ambulansen ställdes dock upp på Sveavägens östra sida strax norr om Tunnelgatan. Och det är ju märkligt för där är det ju en stor skevavän och stor taxi. Bakpartiet på ambulansen var snett uppåt mot en plats där offret på marken låg. Ur ambulansen klev två yngre ambulansförare som begav sig till offret på marken. Maskning tillfrågas om ambulanspersonalen hade Born med sig direkt. Då säger han med kraftig reservation så gick en av de båda ambulansförarna eller båda och hämtade Born en stund efteråt. Maskning säger att han såg på ambulansförarna efter en stund att det liksom blev en annan fart på dem. Då tänkte Maskning att han såg att det blev mer fart på ambulansmännen att den personen måste ha allvarligt skadad. Efteråt om man hade facit i hand så tänkte Maskning att det kanske var så att ambulansförarna kände igen att det var Palme och att det av den anledningen blev högre fart på det. Efter ytterligare någon minut så lastades ambulansen med offret och ambulansen rivstartade från platsen och åkte Sveavägen norrut. Nu kunde Maskning se att det var en stor blodpöl där kroppen legat. Efter det så han sett den stora blodpölen så stannade han bara kvar någon sekund. Det här är också extremt viktigt för det betyder ju att det var bara en ambulans på platsen. Står man på refugen som delar Sveavägen då ser man om det kommer en ambulans 5 meter framför en. Det missar man inte. Man missar inte två ambulanser. Då stämmer ju det här med uppgifterna om att det kom först en ambulans och sedan kom en annan efteråt. Jag begriper varför det här förhöret inte har släppts ut tidigare. Där var den filmen slut. Ja, vad säger man? Två stycken händelseförlopp är nu solidifierade. En stycke ambulans och den andra ambulansen kom senare.
Då får man ställa sig frågan. Vad hände med den ambulansen som kom 23:31? Hur många polisbilar var på plats egentligen innan? Hur många polisbilar var på plats efter? Hur många ambulanser? Det här visar klart och tydligt ett helt annat scenario än den officiella historien. Jag vill påstå att jag har visat ganska väl att det är två händelseförlopp. Hur kan man missa detta? Nej, det är självklart att man inte gör det. Det är bara menat att ingen ska rota fram alla de här uppgifterna och sätta samman dem på ett konstruerat, välkonstruerat sätt i olika block, blockuppgifter. Det var allt för veckans avsnitt om för medlemmar. Lämna gärna era kommentarer och starta trådar i forumet. Vi syns. Och vem vet, kanske i nästa avsnitt har jag fått fram någonting ur bakgrunden av LAC-banden som välter allting. Vi får se. Ha det bra tills vidare. Tack och hej.